Hej allihopa, jag hoppas att ni mår jättebra idag. Med mig är det bara fint. Idag är jag tillbaka med en ny sminkvideo här på kanalen. Jag tänkte försöka, jag vet att jag är lite skrik i många videor, att göra den här lite mer chill. Lite såhär mysig bakgrundsmusik, lite, ja men sminkterapi typ. Men som sagt, det här är ju början av videon, eller det är introt, så jag har ingen aning hur det kommer bli. Så jag kanske inte döper den till någon lugn sminkvideo, jag vet inte. Vi får se hur det landar helt enkelt. Jag har gjort en del vloggar på kanalen det senaste, så det är bara att kika in dem om ni vill det. Jag kan lägga min senaste vlogg uppe i hörnet här någonstans nu och nere i beskrivningen, så kan ni jättegärna kika in den om ni vill. För inspelande stund så frågade jag er igår på min Instagram, by the way, om ni inte följer mig på mina sociala medier så ser ni det utan nu och klängs ner i beskrivningen på varje video jag lägger upp. Ni vet the drill. Nej, men jag frågar er där i alla fall vad ni vill se för typer av videor framöver på kanalen, och många av er säger ju vloggar, så därför har jag försökt att vlogga lite mer det senaste. Men jag vet också att många av er vill se sminkvideor, eller några i alla fall, och ni får fortsätta kommentera ner i kommentarsfältet på videoförslag och sånt, för att det är svårt ibland som kreatör, eller vad man ska säga, att komma på vad man vill filma och vad, ja men vad ni vill se helt enkelt. Så fortsätt kommentera ner i kommentarsfältet. Men det var några av er som skrev sminkvideo och även lite mer colorful makeup, vilket jag hade tänkt försöka göra idag. Jag har en väldigt paljettig klänning på mig som är, alltså jag tänkte haft den på nyår, men det blev inte så. Det blev en annan. Men den är blå. Så jag kommer göra något blått på ögonen som ni säkert såg i thumbnailen. Försöka mig på det i alla fall. Det var länge sedan jag gjorde en colorful makeup look. Och jag tänkte även börja med ögonen idag för att, ja, bara för att. Nej, men att det är enkelt att ta bort om det failas och så. Vilket jag förmodligen inte ens kommer orka göra om det inte blir så jättebra. Men vi ser det här som en lära oss tillsammans video. Jag får be om ursäkt nu för mina händer. Jag har tagit brun utan sol som ni kanske ser på min kropp och inte ansiktet, men jag testade en ny som var på Rusta, typ Hawaiian Tropic tror jag den hette. Jag blev så förvånad, för jag för mig att det märket är lite dyrare, men kostar 40 spänn för en sån mousse. Så Elena köpte den till mig jättesnällt, men jag testade den, tyckte inte jag fick så mycket färg igår. Men sov ju med den och så, och jag såg skillnad sen när jag vaknade, och nu har jag duschat av den och så. Skitsamma, mina händer blev väldigt mörka. Så ja, det är vad det är. Men är du ny här så vill jag välkomna dig till Sanna heter jag. Du vet gärna att trycka på den stora prenumerera-knappen som finns där nere. Om du vill se lite mer av mig och mitt liv typ. Och passa gärna på då att trycka på den lilla klockan som finns där nere också. Bredvid prenumerationsknappen för att inte missa när jag laddar upp någonting. Det ser lite ut som de här stråna jag har i bakgrunden. Att jag har något på huvudet här, jag vet inte. Men ja, försökte göra det mysigt med en liten ljuslykta den och så. Här har vi blommor. Fake, såklart, jag kan inte ta hand om blommor. En gura här har jag. Ja, skitsamma. Vill ni se den här videon så är det bara att fortsätta kolla. Som sagt tänkte jag att vi börjar med ögonen idag då. Jag brukar ju börja med basen vanligtvis, men det känns som att det är bättre att köra på ögonen först egentligen för fallout och allt möjligt. Så ja, vi gör det i alla fall. Jag tänkte börja med en MAC Paint Pot. Nu har jag öppnat den. Den är i färgen Soft Ochre. Ta bara en borste, barnfot. Har jag inte blött min svamp? Alltid är det så när jag ska filma sminkvideor. Kan man inte bara ta lite setting spray? Jag orkar inte gå och blöta den nu. Skitsamma. Vi gör så. MAC Paint Pot i färgen Soft Ochre. Jag kommer ju göra så att jag länkar alla produkter som jag använder nere i beskrivningen. De som går att länka. Jag vet någon produkt här har jag typ köpt på normal och sådär. Så finns den inte online så kommer jag ju skriva bara vad jag köpt den liksom. Men det mesta, nästan allt liksom går att länka, så det kommer jag göra nere i beskrivningen. Och det kommer ju vara typ reklamlänkar det mesta av det, så ni får jättegärna trycka på dem. Använda dem om ni tänkt shoppa på någon sida liksom. Så det betyder liksom ingen skillnad för er, men jag tjänar lite pengar om ni väljer att shoppa via dem. Jag brukar ju vilja så här blända ut det med svampen över lite nu, för det är lite kaos. Men jag tar bara, det här är inte setting sprayet, jag tänkte använda det i ansiktet, men jag brukar använda den här som en sån här. För jag tycker den här håller inte sminket längre direkt, utan det är mer fuktspray typ. Det är i alla fall NYX Spray With Me Prime Set and Refresh. Jag brukar använda det då som sagt till att ja, men blöta skuggor ibland om man vill det och så. Det här kanske är väldigt slöseri med produkt, inser jag ju nu. Men vad gör man inte? Jag orkar verkligen inte gå och blöta svampen alltså.
Nu är den typ som den brukar vara när jag blöter den och kramar ur vattnet typ. Nej men då bara duttar jag. Fan vad torr den här var. Den här börjar bli dålig. Den var mycket torrare än vad jag minns den. Ett tag sedan jag använder den nu. Den är väldigt gul, jag vet det. Det finns andra färger med, men det kommer nog smälta ihop sen när jag väl liksom får på basen och så. Nej men jag har ju även liksom, vad heter det? Rensat mitt smink. Hela min sminkkollektion. Frågan är om den är för torr för att skuggor ska lägga sig fint på den. För den ser lite crusty ut. To be completely honest. Vi gör så här, vänta lite. Jag hämtade min NYX Proof It Waterproof Eyeshadow Primer. Den ser ut så. Den är lite färgad men absolut inte. Så som den andra. Men jag vet inte om det här blir bra när man blandar. Men jag testar och kör den här på. Den här är lite mer liquid eller man ska säga. Vi kör ena ögat. Här det tog typ bara bort allt. Fan. Bra start på denna videon. Men det var väl bra att vi börjar med ögonen då. Jag tar bara några wipes som jag har. Så är det ju ibland. Ibland blir det inte bra och då är det bara att börja om. Alltså det är ju bara smink at the end of the day. Det är ju liksom, det går ju alltid att ta bort. Börja om, leka med smink liksom. Det behöver inte vara så jävla seriöst. Tycker inte jag. Den där får jag ju rensa ut då. För sist jag använde den så var den liksom bra. Då börjar vi om. Jag får tänka annorlunda här nu då. Det blir inte så... Alltså jag gillar ju den MAC just för att den är lite täckande. Vilket får bort lite så här rodnad på locket och sånt. Men jag får väl bara köra den här NYX Primer. Den är också bra liksom, tycker jag. Och den använder jag liksom på andra och så när jag sminkar med. Den täcker ju lite grann. Har du jättemycket typ ådror och sånt som du inte vill ska liksom kunna synas igenom någon skugga eller så. Nu ska jag ju visserligen typ täcka hela ögonen med ögonskugga. Men då kanske det är bättre med en färgad bas, tänker jag. Jag brukar ju faktiskt oftast börja med basen som jag sa. Och då brukar jag inte använda någon primer utan då kör jag liksom bara concealer och puder allt på locket och så kör jag bara sen. Men jag vet ju att det håller bättre att göra det där, men jag tycker ändå det funkar den metoden jag brukar göra, men ja. Sen går vi tillbaka till 2016 typ och använder tape. Jag tänkte göra någon mer winged out look. Jag tycker inte det är fel med tape alltså. Jag sminkade en brud här om veckan typ. En provsminkning bara. Och då använde jag tape från Lua Eyeliner. Och jag kände att jag vågar inte chansa. Och som jag, eller som ni säkert redan vet, så jag är ju ingen utbildad makeupartist. Utan jag tycker bara det är kul med smink. Lärde mig mycket från YouTube och så. Okej, ögonskuggspaletterna jag tänkte använda idag eftersom ni har bett om lite mer så här colorful makeup. Och jag har blått på mig och så, så tänkte jag köra lite blått. Och jag har egentligen rensat ut den bästa paletten jag hade med blåa grejer. Eller jag hade typ två. De har jag då rensat ut. Så jag har två alternativ till paletter. Den första är den här. Som är från Makeup Revolution. Och är deras Tropical... Nej, Makeup Revolution X Tammy Tropical Twilight paletten som hon gjorde tillsammans med Revolution. Så här ser den ut inuti. Har jättemycket fina färger. Och där tänkte jag väl då typ... använda den mörkblåa skimret och det skimret kanske. Men jag vill ändå ha någon ljusare blå upp till liksom. Alltså närmare brynet. Och då tänkte jag gå in med Morphe X Meredith Duxbury. Hennes palett som hon har gjort tillsammans med Morphe. Alltså ni som är skräckrädda, kolla bort. Jag har krossat den här spegeln. Jag packade för mycket när jag åkte hem från sommarstugan. Så ja. Men så här ser paletten ut inuti i alla fall. Jättemycket fina färger. Gud, jag ser ingenting. Men där tänkte jag väl någon blå här uppe. Någon ljusblå eller någonting för att blända den mörkare. Och så har jag en sån här. Den här är från Sephora's egna märke bara. Men det är typ en sån här brush cleaner som man kan använda emellan skuggor. Eller om du typ... Den här borsten har jag redan haft brunt på till exempel. Då bara gnuggar man borsten lite i den här. Så får den bort typ överblivet pigment i borsten. Såklart ska man ju rengöra sina borstar mer på djupet och så. Men där är bara bra emellan liksom. Vill ni komma lite närmare kanske när det är ögonen. Så tänker jag vi går in med Revolution paletten. Och vi börjar nog med det mörka då. Den är väldigt mörk den här. Nightfall heter den. Det är den färgen i paletten. Så vi kör den här liksom längst ut. Och mitt öga. Jävla snyggt det hade varit med typ bara en typ som en sotad
vinge i den här färgen så här. Det hade varit något. Ni har önskat specifikt blått ju. Och även vad fan heter det? Blått och grönt. Jag vet inte hur mycket gröna färger jag har i min palett längre, men eller i min palett, i min kollektion. Eftersom jag mest använder liksom neutrala färger så. Men vi börjar med den här. Som ni ser så lägger jag den liksom längs tejpen och lite, ytterligare dra lite in den mot locket liksom. Men inte för högt. Bara tappa grannen där då. Nej men inte för högt liksom. Alltså wow. Så snyggt hade det varit. Nej inte för högt för då vi ska liksom ta en ljusare blå där. Jag tänkte nog inte jag. Cut crease direkt. Inte vad jag planerat. Jag har inte tänkt så jättemycket. Alltså, jag frågade ju som sagt igår på Instagram då. Det jag kom på det här idag typ. När jag lagt det så lite knasigt bara. Så tror jag vi får. Alltså jag har ett väldigt litet bord framför mig. Så tar jag brush cleansern, en annan borste. Så går vi in med Meredith paletten från Morphe. Frågan är då vilken blå, ljusblå som jag ska liksom blända upp och in lite. Alltså jag vill ju att den ska något matcha min klänning typ. Men jag kanske får blanda, eller vi börjar, så här gör vi. Vi börjar med Diamond Iceberg som är den färgen. Den är mer kallblå, den är mer varmblå. Men jag börjar med den i alla fall. Och den här lägger jag då precis ovanför. Där liksom vingen slutar, om man ska säga, här uppe. Och bländar den liksom in mot globlinjen till. Jag är väldigt lätt på handen liksom. Tar lite åt gången. Och bara går in flera gånger. Och in i globlinjen så här. Lite över globlinjen typ. Så att man ser den när jag kollar också. För vi kommer ju fylla lock. Sen med lite skimriga färger tänkte jag. Och det är en liten fluffig blending brush liksom. Sen får man ju bara återapplicera den här mörkaste sen för liksom att djupa upp den lite mer. Så inte den liksom försvinner eller vad man säger. Nu går vi in med den här Nightfall färgen igen. Den första jag använde, jag tänker jag behöver inte visa den. Ni vet ju hur den såg ut i paletten. Och försiktigt emellan liksom här. Vi börjar liksom längst ner här. Har väldigt lite produkt på och blända försiktigt upp i det blåa, just blåa. Försöker diffusa kanten in mot locket här. Fittar lite av den Diamond Iceberg igen och bara bländar ytterligare lite till mellan de här. Det är liksom det typ jag upplever att man vill, om man vill få en riktigt smooth liksom transition eller övergång mellan olika färger så här, så använd lite grann åt gången och blända. Och blända och blända och typ lägg på lite, blända lite, lägg på lite, blända lite. Då blir det liksom inte överväldigande. Jag tror jag är ganska nöjd med intensiteten där. Så då går vi in med lite shimmer tänker jag. Alltså i den här Morphe-paletten finns det en jättefin silverfärg. Men det känns lite så här, lite tråkigt. Inte tråkigt men ni fattar. Jag vill göra något speciellt nu liksom. Så tänker jag att de färgerna vi ska göra som på locket liksom. Är den är väldigt. Alltså de är ganska pattig i formulan. Att de är liksom. Om man rör man vid dem så blir det ett märke typ. Men det är de två färgerna. Den ljusblåa där. Den är ju mer turkos typ. Så den ljusblåa där och mörkblåa längst ut. Oj nu ringer det. Vänta lite. Hallå. Hallå. Hej. Jag filmar. Sorry mamma ringde mitt i allt. Men de då. Jag funderar på vilken jag ska ta först. Vi börjar med den här ljusaste då. Och bara ta den på en platt borste. Den heter Night Sky. Från den här paletten med Revolution och Tammy. Laddar upp den. Den är ju ganska så här foiled i sig själv om man säger. Men jag sprayar lite på den ändå. Jag vet inte om det kommer hjälpa faktiskt med en sån här typ av färg eller vad man säger. Men den lägger jag liksom längst in. Den har liksom, den är ljusblå men den har så här spex av glitter i sig. Jättefin färg. Så den går jag liksom precis ovanför globlinjen, lite upp i globlinjen liksom. På typ inre tredjedelen av ögat så. För det blir ju typ som ett cut crease med den här platta borsten liksom. Sen vänder jag bara borsten, alltså till den rena sidan. Kör den här också från Tammy-paletten med Revolution, den färgen. Den heter Ocean och den är mörkblå typ, så mörk som den mörkaste matta vi har längst ut här. Spraya den sidan av borsten. Och då använder jag alltid den här lyxsprayen. Och den här börjar vi då lägga här ute i
ytterkanten. Den var mörkare än vad jag tänkte mig. Varför blir den typ mörkare på den sidan? Men ja, den lägger jag liksom där och jobbar mig inåt till typ halva ögonlocket. Nu tar vi mer av den här ljusa blåa. Det är dumt att jag har den på samma borste kommer jag på, för att det kanske det kommer liksom mörkblått på, det vill jag inte. På den delen där det ska vara ljust. Men ja, vi kör här bara in och möter den här. Kanske får ljusa upp den här ljusblåa ändå lite med någonting sen, för att jag tycker att den blir lite för, alltså jag vill ha den ännu mer ljusare liksom. Men då går jag bara över med den här ljusblåa i alla fall först. Och typ täpar mellan de här två färgerna. Och det typ tycker jag med många skimmer i alla fall, att det bländar liksom sig själv då när man bara täpar emellan de två. När jag bara lagt dem där jag vill ha dem, så går vi in med Morphe-paletten och den ljusa blåa igen och bara bländar liksom kanten på det här. Går igen då in, det är så svårt när jag har två stora paletter liksom, men går igen in med den här mörkblåa från Revolution-paletten, den matta alltså. Lägger den ytterhet här igen och återigen ljusblå färg på kanten av denna. Frågan är om den här silvriga hade kunnat toppas lite grann. Vi testar. Jag bara duttar på den här ljusblåa. Får den ännu lite mer sparkly. Så det tar jag bara mitt finger så. Och duttar. Ja. Det var den touchen den behövde tror jag. Ja, nu börjar jag bli nöjd. Och jag vill nog ha en eyeliner till den här looken. Jag vet inte hur mycket den kommer synas helt ärligt. För det är väldigt mörkt här ute. Men vi testar. Då tar jag, just det. Jag filmar en video med. Då tar jag den här. Som är Epic Incliner från NYX i färgen Black. Och då bara målar jag den här ute, en vinge liksom. Jag tar liksom eyelinern från typ mitten av ögat bara och går ut och gör en vinge. Och nu ser det ju väldigt kladdigt ut med tejpen och det, men det är faktiskt dags att ta av dem nu. Och har jag lite fallouts här och där till exempel så tar vi det med en wipe. Men då bara drar jag bort den här tejpen, då skulle det inte vara helt precis rakt här. Så är det bara också att ta en wipe eller tops eller så. Eftersom vi nu då började med ögonen. Oj, den blev helt, gick typ in så. Har ju hört lite fallouts, inte något fruktansvärt mycket men ändå lite grann. Det jobbiga sen är ju liksom att inte fucka upp det här nu då. Sen när man gör basen. Så tar jag faktiskt en tops i en wipe liksom. Och typ försöker få bort det inre vrån här borta. Ska man bara flytta den här topsen för att få en ny sida? Tips. Så typ. Jag tänker att det är skittråkigt att se mig slänga på fransar. Så jag ska i alla fall böja mina fransar. Det var den jag slängde iväg här förut. Flyttade jag kameran nu? Jag minns inte. Eller minns inte, jag vet inte när jag böjde mig. Nej, men jag ska böja mina fransar. Jag slänger på lite mascara, min favorit såklart. Från Essence, deras Lash Princess Fast Lash Effect Mascara. Och den har jag då givetvis i waterproof. Den matchar med mig. Och slänga på lite lim på mina fransar. Glöm som sagt inte att jag länkar allt där nere som går att länka. De här vet jag inte om de går att länka just. För de är från Normal. Men det är i alla fall W7 Faux Silk Lashes i färgen Nemesis. Jag vet inte hur man säger det riktigt, sorry för uttalet. Men de ser ut så, ganska dramatiska men ändå inte överdrivet typ. Så att man ändå liksom ser ögonskuggan. Men det slänger på, kanske jag mina underögon. Jo, och så ska jag ha en kajal i vattenlinjen också för att knyta ihop det här, en svart tänkte jag. Den här är ifrån Essence, deras Long Lasting Eye Pencil i färgen 01 Black Fever. Alltså den här, jag klickade hem den för den var så billig, tänkte jag, ja, den är nog inte så bra. Men det är en sån här twist up. Men alltså den är helt fantastisk, den blir jättesvart och håller verkligen hela dagen. Kostar typ 30 kronor om ens det, 26 kanske, jag vet inte. Svinbra, finns på Lyko. Så den slänger jag i vattenlinjen här nere. Lite inner corner highlighter kommer jag säkert gå in med. Och då går jag säkert, om jag inte tar den här silvriga i mina inner corners, så kanske jag går in med den här. Jag får se. Det är To Die For Eyeshadow från Tease i färgen Glow On The Go.
Det är bara en väldigt, väldigt ljus, typ nästan vit, skimrig färg. Men jag tänker att jag går off camera och gör det, så kommer jag tillbaka alldeles strax så kör vi basen. Så det var fransar på. Jag kom på att jag kan inte göra underögonen än, för att där behöver jag ska ju in med concealer och grejer. Jag har helt glömt att jag börjar med ögonen typ. Men, så det enda jag gjorde var bara att limma på liksom fransarna, sätta på mascara och så. Nu ska de torka lite innan jag kan böja och sätta på fransar på över fransarna liksom. Jag brukar böja mina fransar när jag väl har på fransar också. Det här ser helt knasigt ut utan bas, men det ska vi ändra nu. Så jag börjar att gå in med en primer till ansiktet då. Därifrån Beauty Act, alltså Kix egna märke, deras Hydra Gel Grip Primer. Det var ett tag sedan jag använde den här, så jag har försökt ha lite så här produkter som jag kanske inte alltid använder på kamera. Sen har jag använt den här jättemycket. Har typ en fjärdedel kvar kanske, men den är en sån här tjock gripping primer som är väldigt återfuktande men också kladdig liksom, som gör att basen håller hela dagen. Ska göra mitt absolut bästa med att få över allt förutom vid ögonen då. Alltså alla säger det med typ Milk Power Grip Primer och alla de här, att det är så himla viktigt att låta den sjunka in en sekund. Det gör den ju i och med att alltså, det tar en stund och få på foundation typ, men jag tycker inte att jag behöver vänta speciellt länge. Men ja, nu går vi in med en foundation. Den här foundationen är jättefin, håller hela dagen, är liksom medium slash fulltäckande till buildable, alltså uppbyggningsbar, och den är så fin. Jag älskar den här. Dock har jag den i en färg som jag bara kan ha när jag är busad. Så ja, jag kommer passa på att använda den idag. Den är lite dyrare, men den här är ifrån Beauty Blender. Det är deras Bounce Liquid Whip Longwear Foundation. Den har ju 4.00N/O. Så här ser den ut på ena sidan. Den har liksom en knapp här som man kan låsa foundationen med. Och på andra sidan är det en pump. Jag bara squirtar ut på mitt finger så bra det går här. Ja, den har lite orange dock. Alltså väldigt varm, men vi ska nog få det att funka. Jag får neutralisera ut det lite. Jag orkar inte hämta min sån här blåa foundation. Men vi får neutralisera ut det lite med concealer sen. Till denna looken och till typ alla look enligt mig så gillar ju jag fulltäckande. Så vi smattrar på det här ordentligt. De här pumparna är väldigt små tycker jag. Men det kanske är för att jag gillar dem så mycket med. Ta min svamp som inte är så himla blöt alltså. Men bara duttar in där. Jag orkar verkligen inte gå och blöta den ordentligt. Den här passar mig bättre när jag är väldigt busad, alltså i mörkhetsgrad. Men jag skulle haft en ännu mer neutral. Jag tyckte den här är väldigt varm, även fast det står neutral undertone. Ja, vi ska få det här funka. Jag ska ju se ut som en pumpa. Ja, I'm sorry, men det här kommer lösa sig. Jag tror på det här. Men den är väldigt täckande och fin liksom. Det är bara färgen som är väldigt off. Okej, det här hoppas jag blir dagens stjärna som räddar den här looken. Och det är concealer. Det är från NYX och är deras Bare With Me Concealer Serum. Den ser ut så här och den har jag färgen beige. Så vi får nog ta en del av den här alltså. Den är ju ljusare och bättre i undertonen. Den har liksom en liten pump. Vilket jag personligen inte gillar på concealers. Vet inte varför egentligen, men foundation så gillar jag ju när det är pump. Jag tar runt min mun, T-zonen, under mina ögon och så vidare. Tar även lite grann, lägger på kinden under där typ contour brukar vara. Eller contour och bronzer typ. Bara för att ljusa upp. Ser knasig ut. Jag vill ha den här foundationen i en annan färg. Men den är väldigt dyr enligt mig. Så man får la make it work tänker jag. Och använda upp den i alla fall. Och det här blandar jag då ut med den torra svampen igen. Alltså jag säger inte att basen är perfekt i färg, men jag gjorde inte det mycket ändå med concealern liksom. Sen ska vi på med massa puder, vilket är nu. Då tänkte jag gå in med MUA Loose Setting Powder i Mattifying Translucent. Den ser ut så här. Jag gillar att börja med liksom löspuder. Så jag bara bländar ut allting under ögonen. Tar en hel del på min svamp och trycker fast under ögonen. Jag tänker nu verkligen tillbaka till 2016 eller vad det nu var när man alla bejkar liksom. Men nej, jag kommer inte låta det bejka.
Men jag är ju oljig, det är därför jag tar extremt mycket puder med. Ni behöver ju inte följa det här liksom till punkt och pricko. Hur man sa? Punkt och pricka kanske man säger. Men det är så här jag gillar att göra det. Och nu i och med att jag hade så himla mörk foundation, orange, så tar jag ganska mycket mer puder också. För att ljusa upp. Det är ju väldigt brightening det här pudret som ni ser. Det här pudret funkar även när jag inte är busad. Sen gillar ju jag då kompaktpuder på resten av ansiktet. Jag har tagit fram 2 stycken för jag inte vet riktigt vilken som kommer vara bäst i färg. Jag har skaffat mig, alltså jag gjorde sönder en sån här, jag blev så ledsen för den är så bra. Det är från NYX och är deras Can't Stop Won't Stop Mattifying Powder. Ser ut så, den har jag Light Medium. Och den andra är en ny typ foundation puder. Det kanske den andra är, nej, Mattifying Powder. Den är i alla fall från Maybelline, era Super Stay Powder. Som jag har i färgen 06. Den här ger ju lite mer täckning vid. Testar lite, vi tar lite på puffen och bara trycker lite på hakan, den var väldigt ljus va? Drar av lite, går nog in med NYX-pudret ändå. Den är också ljus men inte riktigt lika, men det här får ju sminket att hålla hela dagen såklart eftersom det är puder, det sätter ju allt på plats liksom. Men får ju också sminket att se smooth ut och inte vara så kladdigt och allting. Och då tar jag bara liksom på en puderpuff och täpar in det här liksom för att inte typ röra runt foundationen och allting under. Jag orkar inte göra någon contour direkt idag men vi kommer gå in med lite bronzer. Alltså vad är det med mig att tappa saker? Tappat massa grejer här på golvet. Snälla kom till mig idag, det är så trångt här med. Och det börjar bli lite varmt också. Jag hade upp ett fönstret innan jag filmade lite för att jag vet att jag blir varm. Men jag kan inte ha det nu för då hörs det liksom, det är en parkering precis utanför. Ja ja, skitsamma. Bronzer är från Wet n Wild och är deras Color Icon Bronzer. Det är ju en gammal favorit till mig som jag älskar att ha när jag är busad. Den har jag i färgen What Shady Beaches. Den tar jag på en stor fluffig borste och bara tar lite grann. Och som re-intensify the bronze. Behöver ju liksom inte extremt mycket nu i och med att foundationen var så mörk. Men jag vill ju liksom ändå att det ska vara lite skillnad på ansiktet. Alltså att det ska vara lite brunare här. Och lite ljusare under ögonen och så. Det här sabbar ju mitt hår deluxe. Jag hade liksom slickat bak det. Men ja. Så är det. Till blush så tänkte jag använda, gud jag ser inte ut som mig själv tycker jag inte, men jag tänkte använda W7's blush i färgen Rebel. Den ser ut så och den här har jag köpt på normal. Jag sa det även i min senaste vlogg att jag såg Miss Lispell testa lite blushes och sånt lite, eller lite grejer från normal och bland annat en blush från W7 som var den här men nog inte i samma färg, det sa jag i vloggen där jag testade blushen för första gången, men den är väldigt fin alltså, så jag tar den även idag tänker jag. Ja det är det, jag hade ingen bronzer på näsan, det gillar jag, har lite grann i alla fall. Men så här blushen lägger jag i alla fall upp på kinderna och typ upp mot tinningen här, eller i tinningen typ. Då får man som en, ja men som ett lyft typ. Det här kommer vara en lång video, det känner ju jag. Och lite på nästippen gillar jag. Sen kör vi lite brow gel därifrån L'Oreal Paris. Plumpen sätts Brow Artist Plumper. Den har ju dark brown eller något. Dark brunette. Så borstar bara upp brynen först. Och sen borstar igenom det här brow gelet. Fuck, kom det utanför. Oh ja. Nej men borstar igenom det här, genom brynen i alla fall. Men när det torkar går vi in med lite highlighter. Jag tror vi kör den här i en palett. Det är från Anastasia Beverly Hills. Är deras face palette i färgen Off to Costa Rica. Sen ser det ut så här inuti. Har en bronzer, en blush och en highlight. Så jag tar bara highlightern denna gången. Och här gillar jag ju då såklart, som jag sagt många gånger, mellan brynen, nästippen och hakan. Jag kör typ inte kinderna längre. Tycker det är fint som det är. Nu kan vi fylla i brynen lite. Min favoritbrynpenna är från Isadora. Det är deras Precision Eyebrow Pen i Waterproof. I färgen 05 Dark Brown. Så ser den numera ut. Den har en spoolie på ena sidan. Och då en twist up pencil. Jag outlinar under mina bryn först. Och sen från typ mitten. Oj gud. Ja men från mitten så kör jag ut. Alltså där uppe menar jag. Jag har typ som små strån här när jag har fyllt i brynet. Nu får vi göra lite underögon känner jag här. Vi gör färdigt liksom ögonen. Så jag börjar med den här ljusblåa Diamond Iceberg. Och lägger den längs hela
liksom undre, eller nedre heter det kanske, delen av övre här. Så när det ser ut så någonting, så kör vi även lite av den här mörka Nightfall från Revolution-paletten. Och den här kör jag bara längst ut för att djupa liksom ytterkanten. Vi testar väl den här silvriga färgen i mina inner corners ändå, tror jag. Så vi gör samma med den, att vi tar den på en plattborste, lite spray på för att det inte ska bli så mycket fallout förhoppningsvis. Och bara kör den längst in. Åh gud. Yes. Här blir man våt i brallan av. Den här svarta kajalen berättade om förut från Essence. Kör vi i min waterline. Nu kan vi ta och böja fransarna då, som jag sa att jag gillar att göra. Jag tycker att det gör skillnad. Kanske inte syns så stor skillnad på den här ögonsminkningen. Men jag gör ju alltid det här. Där får jag även typ mina egna fransar att blända ihop med mina lösfransar bra. Och toppa det med lite mascara då, den samma som jag använde förut. Både på mina övre, för får de blända ihop. Och nedre här lite då. Och vet ni, nu är det bara läppar och setting spray kvar. Alltså jag är så taggad, för det är inte långt kvar nu. Den här har gått viral på TikTok. Ett setting spray, jag tänkte vi börjar med det. Därifrån L'Oreal Paris är deras Infallible 3 Seconds Setting Mist. Den är typ som en hårspray för ansiktet, men jag tycker den håller sminket väldigt bra. Men blir liksom inte så blöt på ansiktet heller. För jag som inte gillar det, så är den här väldigt bra och billigt alternativ. Så bara spraya den. Och vänta lite med att öppna ögonen. Som sagt, blir den ju inte blöt på ansiktet, utan det är typ som en torrspray. Jag vet inte hur man ska förklara det. Jag går över med svampen ändå, även fast det inte direkt är blött. Bara så att allt puder liksom smälter ihop. Och så kör vi läppar. Jag tror jag vill gå in med den här färgen. Där är ett läppstift från L'Oreal Paris. Och Color Rich Matte ska det vara, i färgen 634 Grayish Perfecto. Så ser hylsan ut. Och så här ser färgen ut. Jag tror att det här kan bli fint. Jag kanske toppar det med något lite ljusare. Jag får se. Ja, det gör jag nog. Men gud, jag minns inte att den var så mörk, eller? Alltså inte att det inte passar med looken, men jag tycker nog den är lite för mörk. Alltså jättefin, men jag tänker om jag toppar det med NYX Suede Matte Lipstick i färgen Rose the Day, så kanske det ljusas upp lite. Det blir bättre i alla fall. Jag hade velat ha den här på egen hand, tror jag dock. Kolla duga, jag kör på ett gloss från Morphe X Meredith Duxbury. Det var ett kit. Så det var en läpppenna och det här glaset. Men läpppennan var alldeles för ljus för mig. Tror inte jag behöver bättra på med bronzer och sånt faktiskt idag. Så vi skippar det. Alltså läpparna kunde varit bättre. Men jag tänker att ni får komma lite närmare och se the finished look. Så här har vi slutresultatet. Jag hoppas inte jag har en massa läppprodukter på mina tänder. Men ja. Så här blev basen, alltså okej till slut, trots den där orangea foundationen. Och jag älskar det här blushet. Nu hittar jag den inte, för jag har så mycket på mitt bord. Och det är huller om buller. Som sagt, läpparna hade jag velat ha lite ljusare och så. Men ja, så här blev ögonen också. För er som vill se ännu närmare. Jag vet inte varför den här fransen inte vill sitta perfekt. Men ja, så ser ögonen ut, alltså så reflective och fint. Och ja, det var väl så här sminket blev. Ni får jättegärna kommentera där nere om ni gillar att se mer färgglada sminkningar. Så det här var min version på blå. Så får ni jättegärna kommentera en ny färg som ni i så fall skulle vilja se på kanalen näst. Men så, det var faktiskt allt för dagens video, sminkvideo. Jag hoppas verkligen ni fann den här underhållande eller inspirerande till att kanske själva börja leka lite med färg igen. För att det känns som, alltså såhär med sminktrender och sånt också, bara clean girl och det och det och det. Alltså det är inte jag. Jag är 2016, jag gillar så här mycket liksom. Även fast jag kanske inte vanligtvis på en måndag brukar bära så här mycket smink. Men ja, jag hoppas verkligen ni uppskattar den här videon. Ni får gärna kommentera vad ni tyckte om looken nere i kommentarsfältet. Men som vanligt, om ni tyckte om dagens video, glöm inte att ge den en stor tumme upp så jag vet det. Och glöm inte heller bort att prenumerera på min kanal innan du lämnar den här videon, så skulle jag bli superglad. Så får just du vara det bästa tills nästa gång. Glöm inte att jag älskar er. Puss och kram.